Hej allesammans! I dagens video så tänkte jag besvara frågor som jag har fått på min Ask. Och för er som undrar vad jag heter på Ask så heter jag Josefin Olssons med S på slutet. För det är så att man känner att man vill vara anonym och fråga någonting. Och att vara anonym kan vara bra ibland inte när man får kanske elaka kommentarer eller sådär. Så man ska vara försiktig med vad man skriver som anonym. Men det kan ju vara att man har en fråga, någon personlig fråga som man, om en själv liksom. Så man kanske vill ha något tips eller så, då kanske man inte vill skriva sitt namn. Och då tycker jag det här med att vara anonym kan vara bra. Men jag tänker att jag slumpar lite frågor från min Ask, så besvarar jag dem liksom. Okej. Blir du lite rädd när du hör om flygolyckan som precis har hänt? Det är klart man blir rädd. Just nu ska inte jag åka flyg på väldigt länge. Men det är klart att man blir rädd. Alltså när man har kompisar som ska åka just över det området där planet kraschade. Så det är klart att åka flygplan. Jag blir väl lite mer så här flygrädd faktiskt de senaste gångerna efter att vi åkte till Turkiet. För 2 år sedan tror jag. Då det blev... Alltså hela planen typ skakade jättemycket. Alltså det var inte så här en gång bara, utan det hände hela tiden. Och liksom all mat åkte åt sidan och det var typ det läskigaste jag var med om. Alltså då var jag sjukt rädd. Så det har gjort mig lite mer flygrädd än vad jag var innan i alla fall. Vad har hänt Jossan? Det var när min katt Viggo blev överkörd. Då är jag helt förstörd och la ut på Snapchat och jag tror det var det du menade, den som skrev kommentaren. Ja, min bästa vän är borta. Alltså gud, jag blir helt tårögd när jag bara pratar om det. Det var verkligen en bästa vän. Gud, alltså det har ju gått 2 veckor nu, men det är fortfarande sen när man kommer hem, det är tomt och... Ja, han betyder verkligen så himla mycket för vår familj och det känns väldigt, väldigt tomt liksom. Ja, jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Jag är tom typ efter det som hände, för det kom så himla plötsligt. Bild på din tatuering, ja du kan få se den live istället. Alltså det ser konstigt ut när jag gör så här, för då blir den så här, ser ni? Så jag vet inte hur jag ska visa hur den ser ut på riktigt, alltså... För den blir ju såhär sned när jag gör så här, ser ni? Åh, typ sådär. Nej. Ja, det är svårt att visa så här. Tar du p-piller? Ja, det gör jag. Och jag vet att många av er undrar varför och så vidare. Men jag känner att det är lite personligt varför jag tar det. Men jag har varit liksom hos en läkare och pratat och sådär om varför jag ska ta det. Så ja, ni behöver inte fråga någon mer om det. Vet du vad man kan fråga? Behöver hjälp? Jag antar att du menar om huden. Man går till en hudläkare. Och det finns i alla städer liksom. Bara sök hudläkare plus din stad på Google. Kommer säkert upp hur många olika resultat som helst. Så ja, det är som sagt, ni har ju sett en video där jag pratade om hyn och allting. Hur jag fick en bättre hy. Att det var verkligen värt det. Alltså, verkligen, verkligen. Så gå till en hudläkare och testa skinoren. Fråga efter den. Så det hjälpte mig väldigt mycket. Kan du göra en video med din syster? Den frågan får jag väldigt ofta. Och jag har försökt. Jag kan säga det, jag har försökt. Jag har verkligen... Ja, jag har testat många olika grejer, men hon vill inte vara med. Av olika anledningar. Och... just nu i alla fall. Sen får vi se om jag lockar med någonting annat som gör att hon kanske vill vara med i framtiden. Men just nu så känner jag att hon inte vill vara med i videos. Och det får jag självklart respektera. För det är ändå min kanal. Min familj har inte valt att vara med i mina sociala medier. Så det får jag helt enkelt acceptera just nu i alla fall. Har du varit hos tandläkaren i Uppsala? Ja. Jo, ni har ju sett videon där jag gjort om tandställningen. Och då gick jag
till en tandläkare som ligger precis vid Stora torget. Nu kommer inte jag ihåg vad han heter, men han hette Rosalind Baika, alltså tandläkaren där. Jag kommer inte ihåg vad själva tandläkargrejen heter riktigt. Vad är SAM Global? Jo, det är min inriktning som jag går på samhällslinjen. Och vad innebär global då? Ja, det är jättemånga som undrar det. Det innebär, vi pratar om till exempel relationer mellan länder, varför det blir krig, terrorism som IS. Ja, men allt man kan tänka sig. Och det är så himla intressanta ämnen vi tar upp och pratar om som liksom är aktuella idag och är på nyheterna och sånt. Så jag är verkligen så himla nöjd med mitt val av linje. Och förmodligen så blir det en studieresa som man får ansöka till i hösten. Till Bosnien åker man då. Eftersom det var krig där för, jag vet inte hur länge sedan, 20 år sedan kanske. Och då är man där i 10 dagar tror jag man är där. Så jag tänkte ansöka i alla fall. Och hoppas att det blir en resa, för att det verkar som att de andra klasserna har haft det jätteroligt i Bosnien. Då bor man på en bosnisk skola också. Fett kul, alltså så här, få uppleva. Ja, men det skulle vara jätteroligt faktiskt. Hur många följare har du på Ask? Jag tror jag har typ 770 typ. Ta bort frågorna om mig, Alice. Jaha, det var ingenting. Vad redigerar du dina bilder på bloggen? Jag redigerar dem i Photoshop. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det, men Photoshop är det programmet jag redigerar mina bilder på datorn med. Sen använder jag ju fotoappar när jag fotar med mobilen, som VS Go Cam. Vad heter den andra då? Afterlight. Den är grym, verkligen. Den ser ut så här. Den är så himla fina effekter, tycker jag. Och man kan ändra bilderna jättefina. Vad kan man köpa parfymer när de där I'm a princess och allt om? Det var en bra fråga. Det vet jag faktiskt inte. Är det någon annan av er som vet vad man kan köpa de parfymerna? Skriv gärna en kommentar. För jag vet faktiskt inte det, eftersom jag fick dem hemskickade. Ja. Real Madrid eller Barcelona? Jag följer ju tyvärr inte fotboll så jättemycket. Jag är inte så insatt. Min pappa, när man är hemma hos honom, så är ju alltid fotboll på tv. Men jag vet inte vilka jag hejar på där. Min bästa kompis är ju helt galen i Barcelona. Så då har man blivit så lite automatiskt så här Barcelona-fan. Men jag vet inte riktigt, eftersom inte jag följer direkt matcherna och sånt. Är det konstigt att man inte kysst någon fast man är 16? Nej, verkligen inte. Varför skulle det vara konstigt? Man väntar väl till man känner för det, och det kanske är när man är 20-25. Ja, men vad spelar det för roll hur gammal man är? Det är ju ingen så här tävling att jag måste vara 12 år gammal och ha kysst någon. Nej, spar dig. Eller gud, låt säga, spar dig. Nej, men vänta tills du känner att det är rätta tillfället och med den rätta personen. Så nej, känner ingen stress på den fronten. Vart praoade du? Jag har praoat på flera ställen. Bland annat på en tidning, där tidningsfotografen, Uppsala tidningen. Sen har jag praoat på dagis. Det var så himla kul också. Jag älskar småbarn, och det var den minsta avdelningen. Myran hette den då. Alltså de här pyttesmå barnen, för jag tycker de är oftast det roligast att ta hand om. Alltså typ 1-3-åringar. De är så söta. Och så sover de middag och jag sov där med dem. Så middag. Bästa låten i Melodifestivalen. Det får nog bli... Jag tycker Erik Saades låt var bra. Vad heter han? Jojken. Vad heter han? Jon Henrik. Jag tycker den låten var så himla fin. Även fast man inte... Alltså att det var en text, så... Den bara berörde mig så mycket, själva melodin, och ja, den gick rakt in i hjärtat. Vilka tyckte jag mer? Måns Zelmerlöw, Heroes. Jättebra låt som jag älskar. Jag tyckte det var ganska många bra låtar i år faktiskt, i finalen. Nej, vad heter han också? Han med massa piercings och tatueringar. Nu kommer inte ihåg vad han heter. Han så sjöng Hej kära bröder i förra året.
Nu kommer inte jag ihåg vad han heter, men jag tror ni förstår vad jag menar. Hans låg var jättebra faktiskt. Kan du rekommendera några bra bronzers? Revlon. Hur säger man så? Revlon. Det har jag visat på min blogg så ni kan gå in där och kolla. Så här, ett blandat solpuder med så här, lite röda nyanser, lite bruna. Så himla fint, verkligen. Jag påminner, nu kanske inte syns så mycket, men... Ja. Ja, ska vi ta några fler frågor då? Kan du ha en fanträff i Göteborg? Ja, tyvärr är det på andra sidan Sverige för mig, eftersom jag bor i Uppsala, så det är liksom 4 timmar typ med tåg, så tyvärr. Men dock skulle det vara skitkul att ha en fanträff. Jag tycker inte om så här ordet fan. Mina följarträff typ, kanske. Vi får väl se. Kan du göra en hårvideo? Vad för typ av hårvideo? Jag har gjort en hårvårdsrutin. Och jag kör på ungefär samma fortfarande. Så jag vet inte riktigt vad... Kommentera! Vad vill ni se för hårvideos i sånt fall? Kan du förstå mig? Någon har skrivit på norska. Ja, jag kan förstå det! Kan du säga någon bra foundation eller concealer? Nu kommer inte jag ihåg vad den foundation heter, men den är från Lumene. Och det är inte den jag har gjort review på och sånt, utan det är en annan ny som är väldigt täckande. Den har jag på mig nu. Den täcker jättebra. Om man har puder över så håller det väldigt länge. Vad är en domän för något? Jo, det är det jag köpt på min blogg, till min blogg, josefins.se, för att den ska heta .se. Annars skulle den heta kanske josefinolson.devote.se. Men det har jag betalat. Jag betalar 100 kronor i månaden på lopia.se. Så det är ett bra tips. Jag tycker det är ganska bra pris också. Jag menar 100 spänn på ett år. Det är ganska mycket. Kan du acceptera mig på Snap? Jag accepterar tyvärr ingen på Snap. Förutom mina kompisar och bekanta och sådär. Men det jag kan göra är att... Nu tappar jag bort mig för att jag gick in på Snapchat. Oh, my story. Nej, men ni kan följa mig där. För ni kan se min my story. Så ni får gärna lägga till mig där. Josefin Olssons, med S på slutet där. Fanns inte ledet Josefin Olsson. Så ni får gärna lägga till mig där så ser ni min my story. Ja, ska vi stoppa med frågor där? Känns som jag har babblat på så himla mycket. Ja, vi stoppar där. Ja, det var lite frågor från min ask-profil. I hope you enjoyed the video. Och så hörs vi nästa. Hejdå!